Välkomna med till Slaget efter 12 som idag också går att se som streamad webbtvyle.fi/arenan är adressen ni ska gå in på för att också kunna se oss diskutera. Med debatten idag Julia Vireus, du är frilansjournalist och Mikael Sjövall, du är kommunikationschef och kolumnist. Jag tänkte börja med en direkt fråga till dig. Skulle du betrakta dig själv som en feminist? Jo, det tycker jag nog att jag kanske då tillhör kanske kategorin då moderat feminist eller jämställdist, vad man nu väljer att använda för benämning. Men att jag är väl i största allmänhet främmande för att sätta liksom etiketter eller stämplar på mitt eget åsiktsgods, så att det får andra avgöra var jag står. När man läser din kolumn i Hufvudstadsbladet i slutet av oktober så får man kanske en känsla av att du är aningen kritisk till det här med feminism. Du talar bland annat om enögda feministiska översteprästinnor och deras jargong som skadar jämställdhetssträvanden. Varför den här reaktionen? Jag blev kanske därför att jag blev ganska provocerad i olika seminarier och sammanhang där jag har varit då i Sverige och Danmark, där jag har kommit i kontakt med såna ganska extrema åsiktsyttringar och extremfeminism som i mitt tycke då inte gagnar den här jämställdhetsdebatten. Och den typen av attityder och påhopp som att om man skulle byta ut ordet män i den här retoriken mot någon etnisk grupp till exempel, så tror jag att de här extremisterna kunde mycket väl bli åtalade för hets mot folkgrupp. Att det är den här typen av tongångar som jag tror att vi ska se upp för. Julia Vireus, kan du ge exempel på det här extremfeminismen du beskriver? För det här är något som jag tycker låter väldigt främmande. Jag tycker att framförallt det att man använder sig av väldigt såna nedsättande, pejorativa ord som gubbslem, eller att man kallar alla män att man talar om män som om vi alla vore våldsamma i största allmänhet. Eller, vem gör det här? Eller, vem är det som talar om att alla män är våldsamma? Det är faktum att det finns otroligt mycket familjevåld och det finns stora problem med hot mot kvinnor som figurerar i offentligheten. Ja. Och det måste man kunna prata om. Så jag vet inte riktigt vem du liksom syftar på. Och om någon sen har sagt, jämfört någonting med något annat, kan du ge liksom ett konkret exempel på vad du tycker är så otroligt provocerande? Ja, du nämnde själv här före den här debatten kom igång, så nämnde du Maria Sveland. Hon är ett praktexempel just, ska vi säga, på en sån debattör i Sverige som använder sig av såna överord och också kör med ord som gubbslem. Gudrun Schyman, en annan som förliknar män vid talibaner. Det gör hon absolut inte. För att hon har ju haft ett tal där hon har pratat om att det finns åsikter om att man skulle bomba i Afghanistan på grund av hur det ser ut för kvinnor där, vilket är en hemsk situation. Och då sa hon så här, men look at yourself. Det finns en massa problem här också. Att det är ganska lätt att tänka att alla problemen, det finns jättestora problem runt om i världen för kvinnorna. Och lyckligtvis har vi i vår del av världen kommit lite längre. Men det gör ju inte att vi kan hålla på och slå oss på liksom bröst och säga att vi är bäst. För så är det ju inte. Och sen att hon gör den jämförelsen, då säger inte hon att alla män är talibaner. Det är ju någonting som du har tagit ur luften. Det är konstigt att majoriteten av den svenska befolkningen har missförstått henne. Då måste hon ju ha gjort någonting fel. Men att, nu är det ju för sig 12 år sedan hon yttrade det här. Jag har också läst det här talet. Så att jag får säga det kanske är onödigt att älta liksom semantiska detaljer i ett 12 år gammalt tal. Men faktum kvarstår att de flesta i Sverige uppfattar det som att hon jämställer också då män i Sverige med talibaner. När det gäller, ska vi säga, det här könsförtryck som hon då använder sig av. Hon har också krävt mansskatt till exempel i Sverige och den här typen av initiativ, som jag tycker att det är så pass utflippade och extrema att de inte liksom gagnar
vare sig debatten eller kvinnors och mäns rättigheter. Ja, här har nu Mikael Sjövall en rad exempel på där han tycker att feminismen på sätt och vis har gått för långt. Alltså, jag tycker att det här är också något jättekonstigt liksom, upplägg. Vi börjar med att säga så här, feminismen har gått för långt. Alltså, vi har det är inte jätte... sagt det, vi nej, men alltså, vad står vi då? Vi står ju i en helt annan liksom, tid. Är det 70-tal eller är det liksom 2013? Nu så kanske vi snarare borde fråga oss varför provocerar feminismen så otroligt mycket. Varför provocerar det att vi har liksom en strävan efter att vi ska bemöta människor jämställt och ge samma möjligheter till flickor och pojkar att gå i skolan, samma möjligheter att jobba och försörja sig och bli bemötta det... på samma sätt. Och det är det liksom som är grunden i feminismen. Och då undrar jag, varför måste man hugga tag i någonting, vrida om ett gammalt 12 år gammalt tal och sen säga att det här är ett stort problem och vi liksom känner oss jagade. Jag förstår inte, för det är någonting som måste provocera så otroligt mycket med kvinnor som tar ton. Och det är där vi borde diskutera. Ja, men kanske, det var snarare de här aggressiva påhoppen. Jag menar, om jag på en föreläsning lyssnar till en ultrafeminist som kallar alla män för miljösvin, så tycker jag inte att det är speciellt konstruktivt. Jag är säker på att du också håller med om att det inte är speciellt konstruktivt eller uppbyggligt eller en liksom bra utgångspunkt för en diskussion. Och så att om vi skulle säga från sig de här extrema påhoppen liksom som florerar de facto just i Sverige och Danmark, så tror jag att det som stör väldigt många män som de facto grundar jämställdhetsgrupper, det finns något som i Sverige kallas sådana som kallar sig för jämställdister, så är att de upplever att själva debatten har monopoliserats av feministerna. Att vi diskuterar inte frågor som gäller mäns rättigheter i en situation där vi kommer allt närmare ett jämställt samhälle. Och att det finns två sidor av samma mynt där vi bör kunna se på både kvinnors och mäns rätt till jämställdhet. Jag tycker att vi diskuterar mäns liksom, rättigheter hela tiden och kvinnors rättigheter, och det är någonting som måste göras. Men faktum är ju att det upplevs som om kvinnorna i den här delen av världen har fått mer makt. Men det är ju inte så. Det är fortfarande 80% av lönen som liksom, kvinnor tjänar. Det är fortfarande så att kvinnor saknas på många viktiga platser eller liksom positioner i samhället, och att flickor behandlas annorlunda för att de är flickor och så att det är liksom, självklart borde ju finnas plats för massa åsikter, men vissa åsikter ska man helt enkelt inte liksom, om ska man liksom, det finns ju rent faktum, vill vi att människor ska vara lika värda, ska bli bemötta på samma sätt, eller vill vi på något sätt ha någon konstig hierarki i samhället? Nej, då måste vi lyfta debatten en nivå högre och sen diskutera väsentliga saker. Problemet i den här argumentationen som du nu för fram är det att du igen relativiserar rättigheter. Så att varje gång om jag till exempel säger att det är ett problem att i vårdnadstvister så får kvinnor 5 gånger oftare ensamvårdnaden till barn än vad de män får. Så om jag säger till exempel ett sånt argument, så då får jag ofta de här mothuggen att jo, men att samhället är nu så ojämställt och liksom kvinnors rättigheter och så vidare och så vidare. Att jag menar att vi måste kunna, det är samma som att säga att det är onödigt att tala om finlandssvenskars rätt till sitt språk när det finns så många andra etniska grupper i världen som har det så mycket sämre. Det är liksom det är samma logiska kullerbytta, att det att jag talar för missförhållanden där män är eftersatta, så det förminskar inte mitt engagemang eller min strävan att också jobba för kvinnors rättigheter. Absolut. Jag menar, självklart, jag tycker att det är viktigt att män ska vara delaktiga. Min pappa själv förskollärare. Mm. Alltså det är liksom inte så att jag tycker att det är på något sätt, jag tycker att det borde vara fler män inom vården, fler män inom liksom skolan, omsorgen, och inte som det är nu där det är liksom mest kvinnor, och att det liksom på något sätt är sett traditionellt sett att familjen ska vara liksom kvinnans främsta ansvar. Det är ju helt fel. Det är ju jättebra att du försöker ta debatten och sen vill ge männen större liksom möjligheter att ta hand om sina barn. Men sen tror jag att det är en stor generationsskillnad som håller på att ske just nu. Att de som är unga idag, som är som småbarnsföräldrar idag, sköter nog situationen helt annorlunda än vad liksom generationen över har gjort. Mm. Så att det är varför ta tag i någonting som ändå håller på att förändras. Det är det.
Ja, vad var det problemet så att säga? Mikael, hur kommenterar du? Nej, för det första så tror jag ju att när det gäller det här till exempel det här ekonomiska argumentet som du, det är också en sån här stereotyp bild som jag tror att vi har, att det finns sektorer där kvinnor är väldigt eftersatta i löneutvecklingen. Sen finns det sektorer där män är det. Och de facto så har jämställdhetsombudsmannen i Sverige och också landstingets förbund har gjort undersökningar där man har undersökt 700 000 löntagares löner och kommit fram till att det är egentligen en bråkdel av kvinnorna som är eftersatta i löneutvecklingen. Så att den här typen av den här monopoliseringen av debatten där man liksom väljer att negligera att män, till exempel största delen av de som gör självmord är män, största delen av de som är hemlösa är män, största delen av de som ligger efter i utbildningen i skolor och universitet är män, och så vidare, största delen av de som gör farliga arbeten är män. Hur ska vi hantera det här? Och jag hör inte några feminister tala om den här problematiken. Alltså, det finns ju många som diskuterar problem med liksom arbetsolyckor och, men samtidigt är det så här, när du säger så här, som att det finns forskning som liksom slänger sig med någon form av forskning och undrar, vadå? Det finns ju svart på vitt. Kvinnans euro är 80 cent av mannens. Det går liksom inte att debattera och diskutera emot. Det blir så otroligt abstrakt om man börjar syfta och liksom hänvisa till någon form av forskning och, som är, vadå? Faktum är att det finns strukturer i samhället som vi måste komma åt. Och det finns också liksom ett klassperspektiv som man definitivt borde diskutera mer. Och jag tycker också att det är klassperspektivet ofta kommer i skymundan, att det inte diskuteras tillräckligt. Okej, vad menar du med klassperspektiv i det här sammanhanget? Vi kan återkomma ännu till det här exemplet. Du pratar om att liksom utslagna, vem är som bor på gatan, du pratar om någon form av farliga jobb och så vidare. Det är klart att det handlar om personer som inte tillhör de allra liksom mest privilegierade i samhället. Så du säger, men då är det plötsligt en klassfråga och inte en könsfråga. Liksom. Nej, men alltså, könsfrågor är liksom... Man måste ju kunna se saker... Könsfrågor när det passar liksom, nej, men, det gäller. Man måste ju ha många perspektiv på frågor. Man kan ju inte bara ha ett enda perspektiv konstant. Mm. Och samtidigt är det så att feminismen och jämställdhet är ett perspektiv som är jätteviktigt. Det bara blir viktigare och viktigare. Och sen så finns det ju andra perspektiv. Etnicitet och klass. Och det är det som vi har pratat om hela tiden. Mm. Men sen att ta upp sådär, ja, tänk hemlösa männen. Ja, men sen finns det ju hur mycket liksom, studier... Mikael Sjövall lyfter fram det här som exempel. Vad är problemet med att lyfta fram det här? Man kan ju lyfta fram det här, men då är det ju ett faktum att de kvinnorna som finns som lever på gatan, att det finns ju också hur mycket studier som helst som visar att de är jätteutsatta, utsatta för sexuellt våld, för våld vid lag. Och liksom, så men det är ju ingen som förnekar här, utan det jag säger här är att genast när man lyfter fram ett mansperspektiv och samhällssektorer där det går dåligt för männen och där det skulle behövas skräddarsydda eller specialinsatser, så då kommer genast det här argumentet, jo, men att det finns ju också kvinnor som är i den positionen. Det är ju inte det jag förnekar överhuvudtaget, utan jag tror att det vore liksom intellektuellt ärligt att också medge att ja, det behövs specialinsatser i de här branscherna och de här samhällssektorerna. På samma sätt som jag menar, som du sa, har nu sagt, tror jag, 3-4 gånger har du sagt att kvinnans euro är väl 80 cent eller vad du nu har sagt här. Samtidigt finns det sektorer där kvinnorna inte är eftersatta i löneutvecklingen. Och det tror jag att vi också bör vara öppna för. Och liksom, det där är en siffra som gäller samhället i stort. Men sen finns det också sektorer där män de facto är eftersatta. Och då genom att man liksom monopoliserar den här debatten så att man vägrar se det här andra perspektivet eller inte vill diskutera det eller låtsas som att det regnar eller att de här problemen inte finns eller att män inte är att mansfrågorna inte finns, så då har vi en ojämställd jämställdhetsdebatt. Men det finns ju visst en stor diskussion om att pojkar har sämre betyg än flickor i skolan och klarar sig sämre i skolan. Jag tycker jag ser rubriker om det här hela tiden i medier, och jag tycker att det absolut finns en diskussion och att den sker och att den inte alls ifrågasätts på det sättet som du upplever. Så jag undrar, varför vill inte de här tongivande feministerna
Socialdemokraterna föra den debatten. Jag skulle det är det som jag tycker är märkligt. Jag menar, jag tror att det var igår som till exempel Marianne Laxén här i Finland så la på Facebook en bild på Facebook där det var ett foto då på direktionen för Europeiska centralbanken som då består av idel gubbar. Och då tycker hon att Mikael Sjöwall ska ta en titt på den bilden och göra en liten tankeställare. Och då inställer sig två frågor. A. Är Mikael Sjöwall ansvarig för att det sitter idel gubbar i direktionen då i Europeiska centralbanken? Och två. Har Marianne Laxén kanske tagit titt på andra bilder från andra direktioner, från andra samhällssektorer där utgångsläget inte är det som hon ser på den bilden. Mm. Och det är det här jag vill att vi ska se bägge bilderna. Okej, men hörni, om vi breddar här lite. Vi tar den här diskussionen om kollektivt ansvar. Om vi diskuterar män och kvinnor som kollektiv, det är där skon på sätt och vis klämmer att man som man och kvinna ofta i samhället klumpas ihop med andra män och kvinnor som man kanske inte har så mycket gemensamt med, som man kanske inte nödvändigtvis vill identifiera sig med. Är det här en relevant fördelning? Ska vi se på samhället utgående just från män och kvinnor? Eller, ni har varit inne på klassperspektiv till exempel här. Borde det vara mer framträdande när man diskuterar de här frågorna? Det tycker jag absolut. För det är ju självklart så att du har ju som en till exempel arbetarklasskille i en liten stad, liten mindre ort med till exempel brist, alltså hemförhållanden kanske, vet jag, missbrukande föräldrar eller vad som helst, då har du ju en helt annan utsatt situation än vad du har om du skulle vara en flicka i, södra Helsingfors. Alltså det är ju också ett jätteviktigt perspektiv, att det är klart att det här, alltså jämställdhetsperspektivet kvinna-man inte är det enda. Och sen finns det ju etnicitet och otroligt många olika funktionsnedsättningar man kan prata om. Mikael Sjöwall. Nej, jag tror just att det här är den springande punkten eller ett av problemen i liksom jämställdhetsdebatten, att vi liksom använder oss av väldigt mycket såna kollektiva omdömen om det ena eller det andra könet, och det tycker jag inte att för oss vidare på något sätt. Att visst är det liksom viktigt att titta på statistiken och när det gäller liksom både, jag menar, löneutveckling eller vilka andra frågor som helst, men att jag tycker inte att det, att jag till exempel som man ska bära någon kollektiv skuld för att det sitter idel gubbar liksom i direktionen för Europeiska centralbanken. Det här är ju en intressant fråga. Bär männen, är män på något sätt kollektivt skyldiga till att vi har sådana strukturer att det bara sitter alltså, män till exempel i alltså kollektiv skuld, alltså, självklart måste man ju också prata om strukturer. Att jag kan känna när jag var i Indien efter de här ökända våldtäkterna att många män där kände ett otroligt stort liksom ansvar och en skuld över att det fanns där det hänt sådana liksom uppmärksammade våldtäkter. Men det innebär ju inte att om det liksom finns 600 miljoner indiska män och det finns liksom, inte säga några fem stycken män har gjort en viss liksom ett övergrepp, så har inte alla de här 600 miljoner männen gjort det. Men samtidigt är det ju strukturer som gör att det här sker. Så man måste kunna ta tag i hur liksom behandlas kvinnor, hur den liksom syn på varandra och på liksom våld och alla de här frågorna finns det inom olika liksom grupper i samhället, kön, och där är kön ändå relevant. Man måste kunna se på det här för att kunna komma åt saker. Man kan inte bara kolla på individen, men samtidigt så är det en hårfin gräns det där. Titta på individen och när ska man liksom titta på strukturen, hur vi ska komma åt strukturen där. Det är ett faktum att kvinnor diskrimineras, och sen finns det också absolut situationer där män kan kännas utanför, om det är i samband med förlossningar eller vad det nu kan vara. Men där, man måste också välja sina fighter, se vad är viktigt just nu. Ja, Mikael Sjöwall, på andra sidan, är det inte ett ganska enkelt sätt att en enkel utväg att säga att man inte vill vidkänna sådana här problem, man inte är ansvarig för eventuella patriarkala strukturer i samhället, att avfärda diskussionen den vägen. Vad säger du om det? Givetvis så en av orsakerna till att jag nu sitter här och debatterar de här frågorna är ju att jag vill bära ett ansvar för jämställdhetsfrågor och att jag tycker att de är viktiga frågor. Men om jag vore av den åsikten att det här är fullständigt likgiltigt eller jag bryr mig inte överhuvudtaget vad gäller kvinnors och mäns jämställdhet eller jämställdhetsfrågor, så ska jag inte sitta här.
Men det jag ifrågasätter är att det här väldigt liksom skuldbeläggande hetsen som jag tycker att man ser mycket av just inom den här, det som jag nu provokativt faktiskt väljer att kalla tokfeminismen, som finns både i Sverige och Danmark framför allt. Inte kanske så mycket i Finland, men i våra grannländer. Och jag tror att det de facto skadar mer än det gagnar. Okej, provokativt hets, tokfeminism talar du om. Vad säger du om de här ordvalen, Julia Vireus? Självklart är det ju otroligt provocerande bara det att du väljer att kalla någon, jag vet inte vem du riktigt pratar om, för tokfeminist och Danmark, Sverige. Där är någonting väldigt, väldigt diffust. Jag vet inte vilka internetforum du har plockat dem från, men det där... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker bara att det är något försök till provokation. Om vi tänker på, alltså, finns det skillnader nu här när du lyfter fram just Sverige och Danmark som exempel? Finns det skillnader i debatten? Då har vi inte lika mycket av de så kallade tokfeministerna som du talar om i Finland. Finns det skillnader här, Mikael? No, visst finns det ju skillnader, och det har ju också att göra med att man har kommit en bit längre på vägen också när det gäller jämställdhet i de nordiska länderna. Alltså, Om man ser rent statistiskt så finns det liksom ett större uns av jämställdhet i Sverige, och det i sin tur också medför ju det att mansfrågorna blir väldigt osynliga i politiken. Och det är väl kanske det som jag främst tycker om, att vilken politiker med självaktning så driver mansfrågor, ska vi säga, med de förtecknen liksom i politiska sammanhang, medan det däremot är helt väldigt, väldigt ofta som jag menar, kvinnoperspektivet lyfts upp i olika sammanhang. Jag vet inte om det verkligen liksom finns ett behov att bara konkret driva någon form av luddiga mansfrågor. Alltså det är ju helt liksom, jag vet inte, det finns många som driver höginkomsttagares frågor, där är ju majoriteten män. Så att, ja, alltså jag tycker att det där är liksom helt fel nivå att lägga debatten. Ja, istället för att gå liksom och se så här, var är vi just nu, och enas om att det är fantastiskt att liksom, till exempel kvinnor får, det finns ju länder i världen där kvinnor inte får rösta eller köra bil. Liksom, då kan man ju liksom gå in och se där, okej, nu har vi enats om att det är bra. Var är våra problem just nu? Alltså det, jag vet inte, man måste vara lite mer kanske konstruktiv och sådär. Men jag nämnde en konkret fråga, och då när det gäller till exempel just vårdnadstvister så har vi ett gjutningsfel i lagstiftningen i de flesta nordiska länder, tror jag. Att om enligt tidningsuppgifter så i Sverige så är det omkring en 30 000 pappor till exempel som inte har umgängesrätt med sina barn. Det är ju en orättvisa, tycker jag, av stora mått, och någonting som man bör göra någonting åt. Samma sak i Finland, jag sa tidigare här att det är 5 gånger så ofta som kvinnor får ensamvårdnaden om barnen i vårdnadstvister. Och då har vi liksom ett juridiskt utgångsläge som jag tycker att det är väldigt konkret och inte alls luddig, som du nu vill ge påskina eller ge tjän av här. Ja, det här är ju så, i Sverige så döms ju vårdnad, nu är det alltid delad vårdnad som är det liksom standarden i alla sådana här rättsprocesser. Sen så kan man gå och liksom diskutera, och har det förekommit till exempel våld, eller är det så på något andra starka argument till att en förälder ska ha en större del av vårdnaden, så kan det tas i beaktande. Men just nu, och jag har liksom, det här känner jag till ganska väl, så är det så att det är delad vårdnad som är det är liksom standarden. Och Finland är ju på väg dit. Som du säger, Finland är lite efter i vissa jämställdhetsfrågor. Men också i Finland så har det ju på att förändras. Men om det vore så väl som du låter förstå här, så då skulle den här frågan inte behandlas i Sveriges riksdag, vilket nu är på gång, och Kristdemokraterna driver den här frågan i Sveriges riksdag. Så det kan ju inte vara så underbart och fantastiskt att det, jag menar, om vi har tiotusentals pappor i Sverige som då inte har rätt att överhuvudtaget umgås eller träffa sina barn. Så jag kan inte tro att de alla är våldsamma yxmördare eller galningar. Det är ju igen det här att nu insinuerar du att alla de här papporna, eller den största delen av dem, har varit våldsamma, och det är därför de inte har rätt att träffa sina barn. Men det tror jag inte alls att det faller, utan att det
vi har ett juridiskt utgångsläge som är orättvist och ojämställt och där kvinnorna gynnas. Och det är någonting som man bör göra någonting åt, och både i Finland och Sverige. Det här kunde vi säkert ägna en hel debatt åt att diskutera bara de här vårdnadsfrågorna. Det är väldigt angelägna också säkert. Men om vi lite breddar diskussionen härifrån. Du, Mikael Sjövall, på sätt och vis efterlyser kanske någon typ av mer engagemang just då det gäller männen. Att du talar i din kolumn om att då det finns herrklubbar som man förväntar sig att ska öppna sina dörrar för kvinnor, så ska också kvinnorna vara beredda att göra motsvarande saker då det gäller de egna kabinetten, alltså att den här jämställdheten ska fungera i två riktningar. Tycker du att feministerna är i dagens läge, de som driver kvinnornas sak i dagens läge, är tillräckligt beredda att göra det? Jag hoppas att det här är frågor som man kunde driva i ska vi säga, grupperingar och föreningar där både män och kvinnor gemensamt jobbar för jämställdhet. För att som det nu är idag så är ju många av de riktigt gamla kvinnosaksrörelserna eller feministorganisationerna, så jag tänker bland annat på till exempel Unioni här i Finland, så har ju haft tidigare problem med att godkänna män som sina medlemmar till exempel, och den här typen av situationer. Så att jag tror att det behövs definitivt fler mansgrupper, det behövs jämställdhetsgrupper, det behövs mer engagemang från männens sida där man jobbar för konkreta frågor. Som nu till exempel då familjerum på förlossningsavdelningar, och att män skulle ha möjlighet till föräldraledigheter som vore mycket längre än vad de är idag och än vad lagen medier då tillåter. Jag är själv pappa till tre döttrar och jag har tyvärr inte haft den möjligheten att stanna hemma så länge med dem när de var små, och vilka jag gärna skulle göra idag om i ett annat utgångsläge. Men, om vi kastar bollen vidare till Julia Vireus, vad säger du, tycker du då att feminismen i dagens läge är exkluderande, så att till exempel män inte är välkomna att delta i det här, att de måste bilda egna mansgrupper eller fundera på sina egna frågor? Alltså, ser du ett utvecklingsbehov här? Nej, jag tycker inte. Jag var själv ordförande för föreningen Astra som ger ut en feministisk tidskrift, och vi hade män i styrelsen där och som var väldigt aktiva och så vidare. Men sen är det ju, jag håller med dig helt och hållet, visst borde män ta ut mer föräldraledighet, det skulle underlätta jättemycket på arbetsmarknaden att det inte bara var en kvinnofråga med familjen och så vidare, och jag tycker att det skulle gynna alltså, den feministiska kampen att fler män var aktiva, absolut, och för min personliga del tycker jag att det är positivt. Mika? Ja, vad kan jag annat säga? Men om vi har samma åsikt första gången i debatten så. Är det kanske ett lämpligt tillfälle att sätta punkt här? Har vi diskuterat jämställdhetsfrågor idag tillsammans med Julia Vireus, frilansjournalist, och Mikael Sjövall, kommunikationschef och kolumnist. Tack för att ni hade möjlighet att delta. Mitt namn är Rickard Husum.